då ska jag skriva med gem gemensamma nämnare. Så det jag behöver göra det är att förlänga. Jag vill att nämnarna ska bli lika stora så då måste jag multiplicera den här nämnaren med 2 och för att inte förändra värdet så måste jag multiplicera täljaren och nämnaren med samma sak, alltså med 2. Jag får då 2 gånger 2, det är 4, delat med den här då som är 2x adderat med 1 genom 2x. Jag har samma nämnare så då kan jag sätta på gemensamt bråksträck. Jag får 2x där. 4 adderat med 1 och det är 5. Så jag får 5 genom 2x. Sedan så kan jag inte förenkla någonting ytterligare utan där har jag mitt svar.